vägen, speciellt om man ska på kyrkan. Men den här heter alltså Straight No Chase, och jag brukar alltid förklara den här på jazzklubben, så nu får jag göra den här gången också. Kanske någon vet vad det betyder. Det är alltså den här klassiska scenen, barscenen i New York eller någonstans i USA, där man finns på en bar som beställer man en whisky. Och då är det normalt tydligen, eller var normalt när den här låten skrevs i alla fall, att dricker man en whisky så måste man ha en öl också. Och då heter alltså ölen Chaser, men den här killen